Vår socken. En film om Gryt 1951-52. När våra förfäder i forna tider sökte sig till samma kyrka växte socknen fram, den byggd inom vilka människorna kände samhörighet och trivsel. Sockenkartan. Utsikt mot kyrkbyn från Solberga. Kyrkan från söder. Hästlas. På vägen mellan Solhäll och Solbacka. Olle Larsson och Rune Hägg kör gödsel till idrottsplan vid Solbacka. Förre knäkten Gunnar Ek laggarbo utanför sin stuga. Lantbrukare Leonard Källgren, Olle Lagerstedt och Ivar Lennmark Ulsta kapar ved. Rune Hägg lastar gödsel vid Jättna. Utsikt över Ulstaviken vid Misteln. Berga gård. Någon bär in foder till djuren på Berga. En flock får vid Berga. Fru Ragnhild Gustafsson, sjöänden i köket. Fru Gustafssons mor lagar säckar. Tröskverkslaget äter mat i köket vid sjöänden. Karl Martin, Martin och Enoch Gustafsson, Ragnar Karlsson och Gunnar Eriksson. Vällerska skolan och småskolan, idag församlingshemmet. Vid bron över Jättnaån. Grytsocken ligger i en ovanligt vacker trakt. Där talrika fornminnen vittnar om gammal bebyggelse. En lövhage.
två barn plockar vitsippor. Vid JUF-stugan, Lötängen. Gällringen är ett typiskt exempel på den sörmländska sprickbildningen i nordväst och sydostlig riktning. Kammarstenen, ett flyttblock med troligen 7000-åriga anor. Vegetationsbild vid kammarsten. Birger Karlssons fynd av en slipsten ledde till upptäckten av en av Sveriges äldsta stenåldersboplatser strax öster om Kallkärr. Birger Karlsson, Harry Johansson Pungsund och friherre Hermelin vid boplatsen. Birger Karlsson demonstrerar några fynd. Gravröse på Lillskogsberget. Fornborg vid Malsnaren. Borgmuren. Utsikt mot sjön från borgen. Fröbjörn och Gudrun, de reste stenen efter Romund. Gud hjälpe hans ande. Den mänskliga odlingen har under århundradenas lopp grundligt omdanat naturen. Där våra förfäder först bröt och byggd, ligger nu talrika gårdar och herrgårdar omgivna av bördiga åkrar. Åkerfält vid Solberga. Utsikt mot misten vid Ulsta. Ulsta ladugårdar. Harry Berger samtalar med arrendatorsfamiljen Harald, Hilda och sonen Carl Gustav Andersson. Leruddens gårdsbok från 1821. Lerudden från vägsidan. Gården Krampult. I köket hos Klara i Tomtekulla. Och i kammaren. Uthus vid Årby med gammalt liggtimmer. Uthus med öppen svalgång Årby. Undantagsstugan vid Herrlöten. Herrösund. Cyklande kvinna med Espetorp i bakgrunden. Målare Oskar Larssons egna hem i Stjärnhov. Fru Maj Larsson med sonen Ulf i köket. Fru Larsson med Ulf och Agneta i vardagsrummet.
Rösund med bevarad 1800-tals interiör. Exteriörbild av Rösund. Fröken Elisabeth Sebert i salongen. Bresshammar. Flottbron vid Järlund. Stjärnhovs gård från gårdssidan. Från parksidan. Graneberg. Godsägare Leonard Karlsson och hans son Håkan på Granebergs trappa. Ånhammar från 1600-talet, Gryts största jordagods. Från trädgårdssidan. Från gårdssidan. Grevinnan Anna von Stockenström. I nära kontakt med kyrkan föddes och växte den kommunala självstyrelsen. Gamla sockenstugan. Kommunalfullmäktige samlas. Kommunalfullmäktiges ordförande David Ingemark. Kyrkofullmäktiges ordförande, prosten Karl Bäckgren. Här är kyrkofullmäktige samlat. Kyrkorådet med ordförande prosten Karl Bäckgren. De angelägenheter som en socken har att vårda är av många slag. Skolväsendet. Magister Olle Olsson med elever i Käxle skola. Skolklass. Öllösa skola, Storskolan. Öllösa skola, Småskolan med lekande barn. Skolstyrelsen inspekterar bygget vid Öllösa. Altanen på den nybyggda lärarbostaden.
styrelsen utanför bostaden. Till Gryts skolväsende i vidare bemärkelse höra även Solbacka internatläroverk. Klostret och Olympen. Rektor Folke Goding vid skrivbordet i rektorsbostaden. Skolgården. Anhöriga väntar på studenterna. Till höger på trappan, Birgitta Johansson Lövan. Studenterna tågar till mässen med skolans fana i täten. Stockholms Stadsmissions barnhem, Bokstorp. Elever utanför hemmet. Rektor Holger Edmarker med elever i slöjdsalen. Gryts ålderdomshem. Pensionärer i solen utanför hemmet. Med bland annat Rydberg, Emma Andersson, Johan Andersson och korporal Tell. Närbild av två kvinnor, Albertina Lendin, Herrlöten, och Matilda Andersson, Öllösa. Fattigvårdsstyrelsen inspekterar hemmet som visas av föreståndarinnan Dagny Lindholm. Doktor Maurits Kronsjö och syster Aili på barnmottagningen i Stjärnhov. Doktor Kronsjö skriver recept till Ulla Claessons dotter Kristina från Öviken. Arbete för andlig och fysisk fostran, ideella rörelser, fotboll på Damhagen. Idrottande barn på Damhagen. Vid Damhagens badplats. Scouter på utflykt. Sjukvårdsövning. Bårtransport. Hemvärnsövning. Framryckning. Skytteställning. Oskar Olsson, Torn Olle, rycker fram. Kapten von Bar inspekterar. Skyttar i ställning.
fältskjutning, skyttar på väg till lottornas servering. Serverande lottor, bland annat Tora Ekrot, Elsa Berg och Ulla Valentin. Fröken Berg slår upp kaffe åt skater som serverar Evert och Kerstin Larsson. Gryts syföreningsdamer på storsymöte hos prosten Karl Bäckgren i prästgården. Då fanns det 5 stycken syföreningar i socknen. Södra, västra, östra, norra och Svenska kyrkans missionssyförening. Förutom huvudnäringarna, jordbruk och skogsskötsel, bedrivs i socknen endast hantverk och småindustri. Harvning. Betande kor vid Herrö sund. Lieslotter vid Misätter, Karl Andersson Gällringsudden och Anna Hedlund Misätter. Självbindare efter traktor, Karl Hedlund på traktorn och svåger Axel Karlsson på bindaren. Skördetröskning vid Stjärnhovs gård. Lars Öst kör. Sädeslastning på Graneberg. På traktorn Sten Söderberg, Emil Eriksson i lasset. Stjärnhovs trädgårdsmästare Theodor Ros plockar plommon. Potatisplockning vid Järna gård. Skogsavverkning vid Ånhammar. Fällning. Hugger fällspår. Fallande gran.
traktorer på skogsväg. Efter dem generaldirektör Bo von Stockenström, flankerad av John Karlsson och skogvaktare Jansson. Timmervälta. Avlastning. Viken med Ånhammars såg. Ekbacke vid Ånhammar. Sågmästare Herman Ekström på uppfordringsbanan vid sågen. Brädgården vid Ånhammars såg. Skräddare Fritjof och Johan Jansson i arbete. Fritjof och Johan i närbild. Montör Carl Persson med sonen Carl-Erik Persson och elektriker Evert Nilsson. Byggmästare Johan Pettersson och snickare Petrus Andersson. Gårdsmedjan vid Graneberg, Emil Eriksson Hälsta och Lars Bertil Ahlmark. Nässelsta kvarn från dammsidan. Nässelsta kvarn från nedsidan. Gässen vid Solberga hönseri. Då järnvägen kom till Gryt på 1860-talet fick socknen ett kommersiellt centrum i Stjärnhovs stationssamhälle. Panorama över samhället. Stationsperrongen med inkommande tåg. Passagerare på väg ut. Godskärran och Stinsen Svensson. Stationshuset och taxibilarna, 6 stycken som mest. Genomfartsleden. Gamla bilverkstan. Skandinaviska banken och Knutssons livsmedelsaffär. Lisa Karlssons café. Och Röda fyren. Socknens andliga liv har sedan Sverige kristnades haft sitt centrum i och omkring kyrkan. Kyrkoherde emeritus Adolf Liljeblad och kyrkvaktmästare Lundström. Kyrkvaktmästare Lundström tar bort en stubbe. Kyrkobesökare på väg in.
Prosten Karl Bäckgren anländer. Generaldirektör von Stockenström hälsar på kantor David Ingemark, bredvid bland annat Anders Bäckgren. Krucifixet över altaret. Församlingsbild. Musikdirektör Stig Olav Rydefalk vid orgeln. Prosten går fram till altaret. Lektor Erik Birk, adjunkt Birger Nilsson, handlande Ture Kimblad, fru Kerstin Björkman och fröken Gunborg Lindholm. Prosten i predikstolen. Församlingsbild med bland annat Olof Vidén. De frikyrkliga rörelserna representerar en sida av socknens andliga liv. Predikanten Sven-Erik Malmryd i missionshuset. Åhörare, bland annat Enok och Martin Gustafsson. Predikant Alvar Sporong. Missionshusets sångkör. Bevarande av minnena från det förgångna. Hembygdsgården och loftboden. När Gryts kommunalfullmäktige sammanträdde den 16/12/1951 och medaljerade sin mångårige ordförande sattes punkt för socknens historia som egen borgerlig kommun. David Ingemark medaljeras av generaldirektör Bo von Stockenström. David Ingemark delar ut medborgarböcker. Betyder uppgåendet i Daga kommun att den gamla sockenenheten Gryt brutits helt sönder? Nej, ty kvar finns kyrkan och den kyrkliga kommunen, och kvar finns den geografiskt betingade gemenskap som under tidernas lopp drivit Grytsborna att söka sig till varandra som närmaste grannar. Hembygdens gränser har vidgats, men de starkaste rötterna går fortfarande ned i Gryts jord. Vänliga hembygd solen ej skådar,
skönare land på sin ensliga färd. Strandparti vid Misteln. Skönare morgon hon aldrig bebådar än över dig och din dal och din fjärd.